Uppgift nummer 16, och det handlar om del C den här nu då. Ja, just det, del C. Och det handlar om trixsam tärning. Så där. På en vanlig sexsidig tärning finns ettan alltid mitt emot sexan. Hoppas att ni såg det. Ettan är mitt emot sexan, tvåan mitt emot femman och trean mitt emot fyran. Okej. Lisa kastar två tärningar. Hon multiplicerar antalet prickar på tärningarna. Så. Sedan vänder hon på en tärning i taget och gör beräkningar som tabellen nedan visar. Okej. Väl själva tärningen visar från början. Följ samma instruktioner som i tabellen. Vilken slutsats drar du? Om vi ska få 4 och 4 då. 4 multiplicerar med 4. Bägge 2 ju. Så har jag 16 där. Och sen mitt emot 4 är 3. Så om jag har 3 multiplicerar med 4. Så får jag 12. Och sen får jag 3 multiplicerar med 3. Så får jag 9. Sen vänder jag nu då 4 multiplicerar med 3. Då blir det 12 igen. Och då adderar jag den här. För jag 8 plus 11, 19. 1, 2, 3, 4, 49 också. Okej, det är exakt samma som han fick. Ni kan också prova en till, till exempel. Så har jag 6 och 1 då, visar den. Så har jag nu 6. Och vänder jag den, så 6 multiplicerar med 6. Nej, tvärtom. Den här som jag ska vända, 1 multiplicerar med 1 då. Så har jag 1. Och sen 1 multiplicerar med 6 vänder jag nu. Sen sista blir det 6 multiplicerar med 6. Det blir det 36. Så har vi 18, 19. Och det blir 49 också. Det räcker med 2 kanske. Jag tänker så här att jag ska gå igenom varenda del uppgift. I olika videoklipp då. Så ni behöver inte lyssna långa genomgångar. Så det nästa så tar jag till nästa video.